Zebran har ett uppseendeväckande svartvitt mönster över hela kroppen. Till skillnad från många andra djurförklädnader är det inte meningen att mönstret ska tjäna som kamouflage. Tvärtom är ränderna till för att dra till sig uppmärksamhet. I en jord med zebror syns det inte var en zebra slutar och nästa börjar. Och det förvirrar fienden så att den inte kan välja ut ett offer.